Herre, hur länge ska jag ropa på hjälp utan att du hör? Ropa högt till dig över våld utan att du räddar? Varför låter du mig se ondska? Och hur kan du själv se på sådant elände? Dessa ord inleder vad den profet i Bibeln som kallats den klagande och tvivlande profeten har att säga. Har du någon gång känt dig som honom? Kanske du har fått erfara hur något svårt har hänt. Det kanske känns som om Gud verkligen är långt borta. Gud, varför låter du allt detta hända? Gud, varför får jag gå igenom allt detta? Vi har nog alla på ett eller annat sätt någon gång haft denna känsla. Varför skulle just detta få ske? Ibland så går inte allt som vi tänkte. Vi lever i en fallen värld med lidande och svårigheter. Och frågan för just dig och mig idag är: hur ska vi gensvara till när livet inte går som vi tänkt eller vill? Denna vecka så har jag haft i tankarna Habakkuks bok som just tar upp detta. Vänligen går med mig till Habakkuk kapitel 3 och vers 17-19. Som ni kan hitta på sidan 715 i de här gröna biblarna. Så Habakkuk 3 och vers 17. Här så kommer Habakkuk att säga de mest fantastiska ord i en av de mest svåra omständigheter. Så Habakkuk 3 och vers 17-19. Fikonträdet blomstrar inte mer. Och vinstocken ger ingen skörd. Olivträdets frukt slår fel. Och fälten ger ingen föda. Fåren rycks bort ur follorna och ingen boskap finns i stallen. Men jag vill jubla i Herren och glädja mig i min frälsnings Gud. Herren Gud är min styrka. Han gör mina fötter som hjortens och låter mig gå fram över mina höjder. Låt oss be. Himmelske Fader, vi prisar och upphöjer ditt heliga namn. Vi tackar dig för att du har gett oss hela skriften och för att hela skriften är nyttig för oss till undervisning, till förmaning, upprättelse och fostran i rättfärdighet. Vi ber denna söndag att du genom din heliga ande skulle verka i våra hjärtan genom denna text. Gör den levande för oss. Och hjälp oss att rätt gensvara till ditt ord. Må du bli ärad och upphöjd ibland oss. Vi ber för Kristi skull. Amen. Profeterna har gjort en fantastisk resa. Den har gått ifrån att ha klagat, anklagat och tvivlat på Gud. Till att nu vara full med förtröstan på Gud. Vad som än kommer att hända. Innan vi ser på denna text så låt oss bara kort få följa med på Habakkuks resa. Denna bok består av tre böner. De två första, de är i klagoform där profeten ifrågasätter Gud. Och sen så följs de här två bönerna av Guds svar. Och den tredje och sista av bönerna, vilket vi kommer titta på slutet av här idag, det är en bön av tacksägelse. I den första bönen, alltså en klagobön, i kapitel 1, vers 1-11, så klagar Habakkuk över varför Gud inte gör någonting åt ondskan i hans land. Gud svarar med att säga att han reser upp kaldéerna, alltså babylonierna, för att straffa Juda på grund av dess avgudadyrkan och ondska. Och i nästa bön, den andra bönen, så klagar profeten igen. Denna gången så är det för att han inte är nöjd med det svar som Gud gav honom på hans första bön. Gud, hur kan du sända ett folk som är mer ont än oss för att straffa oss, ditt folk? Och det är samma frågeställning
som just vi kan ha när vi får lida eller gå igenom något svårt. Gud, varför? Jag vill ha det på mitt sätt, inte på ditt. Habakkuk försöker få Gud att ändra sig. Och Gud svarar dels genom att säga att han kommer att straffa kaldéerna, babylonierna. Men det svar som både Habakkuk och vi behöver, det får han i Habakkuk 2, vers 4, i slutet på denna vers. Men den rättfärdige ska leva genom sin tro, eller trofasthet som det också kan betyda. Denna vers som citeras 3 gånger i Nya testamentet. Svaret på Habakkuks, men även våra problem, när vi inte förstår Guds handlande och det som sker i livet, det är genom att i tro förtrösta på Gud. Detta är frågan för dig och mig. Ska vi förtrösta på Gud trots våra omständigheter? Efter att Gud har svarat Habakkuk för andra gången, så sker något av en förvandling där han tar sig an. Där han har hört att en rättfärdig ska leva av tro, i trofast förtröstan på Gud. Trots att han väntar på hur Gud kommer att straffa hans folk, vilket kommer att leda till mycket lidande, så i kapitel 3 så gör denna förtröstan att profeten fokuserar på Gud och hans handlande istället för på omständigheterna. Han har gått från att ha varit människocentrerad och självupptagen till att bli gudscentrerad. Och nu så ska vi se på slutet på denna bön eller lovsång som jag är övertygad kan vara till stor hjälp för just dig och mig i våra omständigheter. Låt oss först se på profetens omständigheter och sen så se på hur han gensvarat i dessa omständigheter. I vers 16 så väntar Habakkuk på att Gud ska straffa babylonierna som är på väg för att angripa Juda land där han befinner sig. Babyloniernas attack kommer att få fruktansvärda följder för Habakkuk och folket. Och i vers 17 som vi läser så målar han upp scenariot. Fikonträdet blomstrar inte mer. Och vinstocken ger ingen skörd. Olivträdets frukt slår fel. Och fälten ger ingen föda. Fåren rycks bort ur follorna och ingen boskap finns i stallen. Okej, vi stadsmänniskor, vi förstår inte vad detta betyder. För oss så vore det något i stil med affärerna står tomma. Transporten av mat har uteblivit. Våra bankkonton är tomma. Vi är utan jobb och inkomst och våra hem är förstörda. Detta vore Habakkuks situation i Göteborg idag om det skulle hända. Förstår du omständigheterna som Habakkuk målar upp? Hela jordbruket är utslaget. Det finns ingen mat. Det som väntar är hungersnöd och svält. Hur ska han då gensvara till dessa omständigheter? Och hur bör du och jag gensvara? Du kanske aldrig kommer att få erfara något sånt här. Men på ett ögonblick, likt en man jag träffade i USA, så kan allt tas ifrån dig. Den här mannen fick erfara hur hela hans hus brann ner. Familjen överlevde, men det fanns ingenting kvar. Vi får alla i detta liv möta svårigheter. Kanske du befinner dig i en svår relation. Kanske du kämpar med hälsan. Kanske en vän eller familjemedlem har det svårt. Kanske det är jobbigt på din arbetsplats. Kanske du blir förföljd för din tro. Jag vet inte vad just du går igenom eller kommer att få gå igenom. Men frågan är, när du får gå igenom svårigheter, hur ska du gensvara? Och här vill jag att vi ska lägga märke till 2 saker i Habakkuks gensvar. För det första så gensvarar han till vem Gud är. Fikonträdet blomstrar inte mer. Och vinstocken ger ingen skörd. Olivträdets frukt slår fel. Och fälten ger ingen föda. Fåren rycks bort ur follorna. Och ingen boskap finns i stallen.
Men, vadå? Men jag vill jubla i Herren och glädja mig i min frälsnings Gud. Herren Gud är min styrka. I den mest svåra omständigheten så säger han att han vill jubla i Herren. Vilken underbar förtröstan. I de omständigheter som nog skulle gjort att han skulle gråtit mer än en tår, där han skulle få lida, så brister han ut. Men jag vill jubla i Herren. Han har Herren. Han är hans. Vilken skatt det som vi sjunger i en sång. Jesus, jag mitt kors vill bära. Nu den rätta skatt jag funnit. Jag har Gud och jag har nog. Vad har du och jag vår skatt? Vad är det vi sätter vår förtröstan till? Om allt du hade skulle försvinna, skulle du då kunna brista ut? Men jag vill jubla i Herren. Brodern som i branden i USA förlorade allt. Det var dessa ord, om jag kommer ihåg rätt, som först motvilligt kom i hans tankar efter allt som hade hänt. Men sen så blev det en verklighet i hans liv. Skulle jag kunna säga detta om allt jag hade gick upp i rök? Skulle du kunna säga detta? Var har vi vår skatt? I Gud eller i något annat? Allt som får ta Guds plats i våra liv, det är en avgud. För Habakuk, mig och säkert för många av er, så kan en avgud bli att vi i våra omständigheter skulle vilja ha det på våra villkor. Medans Gud säger, förtrösta på mig oavsett vad som än händer. Så jag vill ha det på mina villkor, men Gud säger, förtrösta på mig. Så i omständigheterna så är det just detta Habakuk gör. Han glädjer sig i Gud, för Gud är den mest fantastiska som finns. Oavsett om du befinner dig i svåra omständigheter eller ej, så glöm inte att glädja dig i Gud, din frälsnings Gud, han som är din styrka. Tänk att vi som hans folk får ha honom. Att vi får tillhöra honom. Att han bryr sig om oss som vår gode far. Att han älskar oss så och samverkar allt till vårt andliga bästa för oss. Vi har så mycket att glädja oss över att vi har Gud. Har du Gud? Tillhör du honom? Har du fått erfara hans kärlek? Lever du för honom? Är han din frälsnings Gud? Är han din tillflykt när du får möta svårigheter i livet? Det första vi såg i Habakuks gensvar, det var att han gensvarar till vem Gud är. Det andra, det är att han gensvarar till vad Gud gör, hur Gud verkar. Även i beskrivningen om vem Gud är så kommer detta fram. Han kallar Gud min frälsningsgud. Han styrka, han säger, han gör mina fötter som jordens och låter mig gå fram över mina höjder. I de svåraste av omständigheter så tar han till sig Guds handlande. Det är Gud som frälser honom. Det är Gud som ger honom styrka och likt en bergshjort i all sin frihet som skuttar fram, så låter han honom gå fram på hans höjder. Vi ska inte gå in på bakgrunden i till exempel psalm 18 kring detta, men läs gärna psalm 18 och se på bakgrunden. För oss när vi får möta livets svåra omständigheter så är nyckeln att för det första fokusera på vem Gud är. Vilket Habakuk gjorde i början på detta kapitel och sen här i de här verserna. Men han fokuserade också tidigare i kapitlet liksom här på Guds handlande. Både på vad Gud redan har gjort och vad Gud förmår att göra. När du möter svårigheter, kom ihåg vad Gud har gjort för dig som kristen Jesus. Och lägg märke till hur han uppehållit dig ända tills nu. Läs till exempel i Efesebrevet och påminn dig med att
Du har blivit välsignad med all den himmelska världens andliga välsignelse. Att du, som Efesierbrevet säger, har blivit förutbestämd innan världens grund är lagd att tas upp som hans barn. Att du har blivit friköpt och fått förlåtelse för dina synder. Att du har fått anden som en handpenning och ett sigill på din fulla frälsning. Att du i din ställning redan nu är sittande med Kristus i den himmelska världen. Vi skulle kunna fortsätta med denna lista med de välsignelser vi har fått i Jesus. Detta är bara en liten del av allt det Gud har gjort för dig som kristen i Jesus. Och Jesus, han lever just nu för att mana gott för dig. Han ber för dig. Läs Efesierbrevet 1. Läs Romarbrevet 8. Och bara njut av vad Gud i Jesus har gjort för dig. Gläd dig i honom. Och tänk dig hur fullkomligt underbart det kommer vara att njuta av Jesus för all evighet. Du kanske får gå igenom många svårigheter just nu. Men tänk utifrån ett evighetsperspektiv. Vad är det i jämförelse med en underbar evighet med Gud om svårigheter vi får möta nu? På grund av vem Gud är och vad han har gjort och gör, så kan vi glädja oss i honom oavsett livets omständigheter. Du kan lita på Gud. Kanske du är här just nu som går igenom en mycket svår tid i ditt liv, men att du ännu inte personligen har lärt känna Gud. Ditt liv kanske känns som det är helt upp och ner. Lösningen på dina problem, det är inte ytterst att du blir av med omständigheterna. Utan det allra viktigaste, det är att du lär känna Jesus. Denna värld är en röra på grund av oss människor. Vi har ett problem, och det är att vi alla i vår synd har gjort uppror mot Guds goda styre. Vi vill ha det på våra egna villkor. Det som Frank Sinatra sjöng, I did it my way. Det är oss. Han personifierar oss. Vi har alla syndat genom våra tankar, ord och gärningar. Och eftersom Gud är rättvis, så förtjänar vi precis som juda i all deras ondska, inte bara att bli straffade temporärt, utan för evigt bort från Gud, som är allt igenom god och kärleksfull. Men den goda nyheten är att Gud själv blir människa och genomled de värsta tänkbara omständigheterna för att rädda syndare som dig och mig till sig. Jesus, han levde det liv vi inte kunde leva. Han dog den död vi förtjänar att dö, och uppstod så att vi kan uppstå till en underbar evighet med honom. Om du utan att förtrösta på dig själv vänder om och tror på honom, så blir du räddad till en underbar evighet med honom. Då kan du brista ut: jag har Gud och jag har nog. Då kan du ha glädje oavsett livets omständigheter, på grund av att du känner Gud och får vara med honom. Då har du en tillflykt i nöden. Då kan du fly till Gud och förvissa dig om hans godhet gentemot dig. Kära bröder och systrar, en del av er går igenom svåra och jobbiga omständigheter. Och vi lider och känner verkligen medlidande med varandra. I svårigheterna, så låt oss uppmuntra varandra att inte bara titta på omständigheterna som Petrus gjorde när han skulle gå på vattnet och sjönk. När han tittade på vågorna, det som skedde runt om honom, så sjönk han. Och det är samma med oss. När vi tittar på svårigheterna, då sjunker vi. Men vi behöver lyfta blicken och se Jesus. Att se att han är med oss. Precis som han var med Sadrak, Mesrak och Abednego när de blev kastade i den brinnande ugnen i Daniels bok. Och kungen som hade beordrat att de skulle kastas där, han brast ut.
Var det inte 3 personer jag kastade i elden? Ändå ser jag nu 4 män som går lösa och lediga in i elden. Och det är helt oskadda. Och den fjärde ser ut som en gudason. Jesus är med dig i omständigheternas hetta. Ha blicken fäst vid Jesus. Som vi läste innan, trons upphovsman och fullkomnare. Som för den glädje som låg framför honom utstod korsets lidande utan att bry sig om skammen. Och som nu sitter på högra sidan om Guds tron. Tänk på honom som måste uthärda sådan fiendskap från syndare. Om vi inte gör det så står det, annars tröttnar ni och tappar modet. Ha blicken fäst på honom. Tänk på honom. Han kommer att hålla dig fast. Han är med dig. Gläd dig i honom och vad han har gjort för just dig. Fikonträdet blomstrar inte mer. Och vinstocken ger ingen skörd. Och olivträdets frukt slår fel. Och fälten ger ingen föda. Fåren rycks bort ur follorna. Och ingen boskap finns i stallen. Men jag vill jubla i Herren och glädja mig i min frälsnings Gud. Men jag vill jubla i Herren och glädja mig i min frälsnings Gud. Låt oss nu göra detta genom att gensvara i tillbedjan genom lovsång och bön. Himmelske Fader, vi prisar och tackar dig. Tack för ditt heliga namn. Vi prisar dig att du inte har lämnat oss åt oss själva i denna röra som finns på denna jord. I de omständigheter som vi befinner oss på grund av att vi lever i en fallen värld. Tack för att du har gett oss den helige Ande, hjälparen som är med oss. Tack för att du sänder din son som genomled de värsta tänkbara omständigheterna för att rädda oss till dig för en underbar evighet. Tack för att du är så god. Jag ber att vi skulle kunna hjälpa varandra och stötta varandra, att bära varandras bördor när vi får genomgå svårigheter och att lyfta varandra och hjälpa varandra att peka på dig. Tack för din kärleksförklaring, korset. Må vi alltid ha dig i våra tankar. Vi ber i Jesu namn. Amen.